Alltså, ursäkta mig, lunch. Det låter ju skittrevligt för de inbjudna nationerna, men jag har väl lite svårt att begripa på vilket sätt det skulle hjälpa oss. Nej. Men så här är det, Karin. Att vi får ingen hjälp i vanlig ordning. Eftersom Sverige fortfarande är som en torr dambinda inkilad i geggväcket mellan Finland och Norge. Alla har spilt blod, utom vi. Men vi kan ju meddela den här stenjäveln att vi är neutrala.